pluggat hela våren, kommer plugga till hösten också. I våras pluggade jag och läste om lite olika urbefolkningar runt om i världen. Och det mest spännande partiet, det var när vi kom till Afrika. För då har man hittat en skrift 500 år efter Kristus som förklarar frisyren på de afrikanska kvinnorna. Ja, det kände jag att det här är intressant, eller hur? Och då visar det sig att ju mer volym en afrikansk kvinna har på sitt hår, desto mer sexuellt frustrerad är hon. Tänk vad de visste redan på den tiden. Det är ju helt fantastiskt. Va? Det är det. Jag var på middag för ett tag sedan. Och så var det en kvinna, hon satt mitt emot mig. Jag har aldrig träffat henne innan. Så lutar hon sig mot mig och säger hon så här bara: ursäkta mig, men känner du dig svensk eller icke-svensk? Då svarar jag bara: är du dum i huvudet eller kör du i huvudet? Ja? Och sen är det så att bara för man har den hudfärgen som jag har, så är det inte så att man per automatik älskar reggae-musik. Jag hatar reggae. Jag fyllde år i våras. Då, vad får jag mina nya vänner i den här stan? Jo, jag får då konsertbiljetter till en reggae-konsert. Vad fan ska jag hata det? Med motiveringen: ja, vi tänkte att det passar dig för jag är afrikan. Jag ska hämnas på dem. Så jag har anmält dem till Sverigedemokraternas årsmöte. Med motiveringen att ja, jag tänkte att det passar er för ni är skåningar. Jajamensan.